så bakom han in genom dörren. Han hade nyckeln med sig, så han knackade snabbt och så öppnade han med nyckeln. Så jag hann bara halvvägs genom huset. Och jag bara stannar. För in kom typ så här. Om man ligger på en liten strand på någon liten ö i Medelhavet. Och så bara upp ur vattnet kommer den här medelhavsguden. Och jag bara, herregud. Var det drömmarnas man eller? Säng. Så backen. Oh my god. Mm-hmm.